Ja, hejsan. Då ska vi fortsätta med magnetism. Och den här gången så ska det handla om magnetiska dipoler. Och vi börjar då med jordmagnetismen där det begreppet har sitt ursprung, nord- och sydbegreppet. Och sen så ska vi titta på fältlinjer för att kunna konstatera att en magnetisk dipol är samma sak som en strömslinga, för källan till magnetism är ju elektrisk ström. Och sen ska vi bara översiktligt titta på magnetiskt material då för att kunna se relationen mellan en sån här permanent magnet och en strömslinga. Och sen så introducerar vi då, eller definierar begreppet magnetiskt dipolmoment och sen tar vi fram formen för vridmomentet för eller på ett magnetiskt dipolmoment i ett magnetiskt fält. Därför att det blir den formeln då som beskriver funktionen av DC och AC-motor. Och då är det ju som är välkänt då för er att det finns jordmagnetism som har den här fältbilden, så det är magnetiska fältlinjer vi ser här. Så att jorden brukar man då kalla för en ungefärlig magnetisk dipol, där den magnetiska sydpolen ligger här då vid geografiska nordpolen. Och så har vi fältlinjer då som går ifrån nord till syd. Alltså magnetisk nord här nere och så in i magnetisk syd här uppe. Och då kan man ju tänka sig då att det är en liten stavmagnet där, eller det blir som en modell av jordmagnetismen här. Och intressant är då att man har konstaterat att den här jordmagnetismen den varierar med tiden. Så vi har historisk tid här, de varierar i styrka. Och sen på en kortare tidsskala då så att på ett århundrade då så har vi en liten riktningsjustering då som man kan konstatera. Och vad som är intressant, inte minst ur biologisk synpunkt som vi kan komma tillbaka till lite senare, är att om man tittar på en paleontologisk skala, så här har vi miljoner år då, så har vi även en varierad riktning på jordmagnetismen. Och det här påverkar ju då djurs migrering. Som ni vet att många djur migrerar ju över jordklotet och då använder de ju jordmagnetismen för att orientera sig. Och sen så kan man ju då illustrera magnetiskt fält med hjälp av järnfilspån som man då betraktar eller som då utgörs av magnetiska dipoler. Det är som små kompassnålar då som man strör runt det objekt man vill studera och så kommer de att linjera sig i magnetiska fältet och som vi konstaterade tidigare när vi studerade rakledare. Och då kan man få en fältbild från olika objekt, i det här fallet en homogen permanent magnet då, som man brukar måla så här där med en röd och vit sida. Och väldigt förvillande faktiskt, ett riktigt pedagogiskt problem i skolan. För att det här börjar man ju med redan på högstadiet och så ni känner igen det här från högstadiet. Jag frågade min son precis idag. Han sa att de har gjort det här när han går årskurs 8. Så att man börjar ganska tidigt då och fortsätter sen på gymnasiet. Det här är ett viktigt resultat. Här kan vi då jämföra med elektriska fält som vi illustrerade med hjälp av mannagryn. Som vi strödde ut här i olja då, så att de kan vrida sig tillräckligt lätt. Och så hade vi en påverkan här då med de här metallcirklarna med plus och minus pol då, så kunde vi se elektriska dipolfältet ifrån mönstret då, från den här mannagrynen. Så att ni ser att det är ju ekvivalent med en magnetisk dipol. Den
associeras ju med samma typ av fältmönster då som en elektrisk dipol. Men ni måste ju skilja på elektriskt fält och magnetiskt fält naturligtvis. Och de här fältbilderna är ganska viktiga. Nu vet vi att magnetism har ju sitt ursprung i elektrisk ström då, så att den där permanentmagneten, den är ju faktiskt då lite komplex som vi kommer tillbaka till och ganska snart här. Det är ju elektrisk ström då som skapar magnetiska effekter. Och i den här filmen som ni kan kolla på själva, där tittar man då på fältbilder ifrån olika strömkonfigurationer med hjälp av järnfilspån. Så att det ni ser här är då mönstret från järnfilspånens orientering, så att man har elektrisk ström då. Och då är det här en slinga, en strömslinga helt enkelt. Och då ser ni faktiskt ifrån den här strömslingan, redan på den här bilden, så ser ni att vi får ett dipolfält. Så att fältlinjerna går ut här då och så går de in här då som en sån här permanent magnet då, med en nordpol och en sydpol. Så att en sån här strömslinga, den har då, om man använder den terminologin då med nord och syd, så har den en nord och en sydpol. Fältlinjerna går ut då från nord och så går den in i syd. Sen på den här filmen, så vi kan ta nästa bild. Ni kan kolla på båda filmerna, men den här filmen är faktiskt ännu lite bättre, ännu lite tydligare. Och det ser man redan på första bilden här, då, strömslingan, där ser vi de här fältlinjerna väldigt tydligt då. Men vad de här filmerna också visar, det är magnetiska fält från en lång spole. Och en lång spole, den kan man ju tänka sig som består av parallella sådana här strömslingor. Så då, vad man då kommer fram till då med hjälp av de här järnfilspånen, det visar vi då på nästa bild. Det är då kanske ganska väntat en sån här fältbild då, när vi har magnetiska fältlinjer från en strömspole. Och då betraktar vi då de här varven då som är parallella slingor helt enkelt, så att vi bygger upp en total fältbild då genom att summera bidragen från varje enskild slinga då. Och då så om vi jämför fältbilden då från en permanent magnet, då kommer vi att se att de här två fältbilderna är helt ekvivalenta. Vilket då betyder att den här strömspolen, det blir en tolkning av permanentmagneten. Då, så att permanentmagneten är egentligen en strömspole. Så förhåller det sig i verkligheten. Men då kan man ju fråga sig, vad är källan till strömmen då i en permanentmagnet? Och det är faktiskt atomära processer. Så det är ström på atomär nivå. Och det är elektronspinn och elektronorbitaler som då skapar ström på ytan av permanentmagneten. Så att det flyter ström på ytan av den här permanentmagneten. Helt ekvivalent med en strömspole med många varv. Så att även en permanentmagnet har då förstås sin källa då till magnetfältet i elektrisk ström. Och en permanent magnet är ju då väldigt komplex eftersom den här rör ifrån atomära processer och det är vad fysiker kallar för kvantmekanik. Och det är ju en väldigt komplex teori. Och därför har ju ifrågasatt det här väldigt starkt att man börjar introducera magnetism med hjälp av permanentmagneter i skolan. Vilket jag tycker är helt befängt. Därför att det behövs inte. Det är lika enkelt att börja med elektriska strömmar, vilket är den korrekta vägen. Och sen så bygger man upp ett magnetfält med elektriska strömmar i olika konfigurationer då man kommer till den långa spolen och så ser man att den långa spolen är ekvivalent med permanentmagneten. Så att det är det här läget man kan införa permanentmagnet rent pedagogiskt då i skolan, tycker jag. Men som ni vet, så är det inte så, utan man börjar med permanentmagneten i skolan och sen
vet jag inte, man tappar spåret på något sätt. Man kommer aldrig fram till den här ekvivalensen. Sen kan man ju analysera det här då och fundera på hur de här strömmarna på ytan av permanentmagneten uppstår. Och då får man tänka sig att det magnetiska materialet bara består av en samling av magnetiska dipoler som då i grunden är strömslingor. Atomära strömslingor. Sen då så kommer de här strömmarna att ta ut varandra inne i materialet och den enda nettoström som är kvar, den ligger då på ytan av materialet. Det här är väldigt komplext, så att det här ingår inte i vår kurs nu då. Men det kan vara intressant att orientera sig lite i alla fall då. Så att man är säker på att permanentmagneten har sin källa i elektrisk ström. För det gör ju saker och ting mycket enklare om det finns en och endast en källa till magnetfält. Och sen kan vi införa begreppet magnetiskt dipolmoment. Och det kan vi då tillskriva både permanentmagneter och strömspolar. Och det ska ange hur stark magneten är, det vill säga hur stor magnetisk påverkan den har, och riktningen. Riktningen på magnetismen. Det är den informationen vi vill ha. Om vi tittar närmare på det här då, begreppet magnetiskt dipolmoment får beteckningen my. Och så står det streck där, det är en vektor, så det är styrka och riktning som den bär information på. Och vi kan tillskriva magnetiskt dipolmoment både på spolen här då och permanentmagneten. Permanentmagneten är då uppbyggd av sådana här parallella slingor. Parallella enkla slingor finns här då. Bygger upp magnetismen från permanentmagneten. Och den minsta delen på en permanentmagnet är då en strömslinga. För att, tänker du att vi delar upp den här permanentmagneten, delar den i två bitar. Och då det pedagogiska problemet då som jag går tillbaka så ser ju permanentmagneter ut så här i skolan. Om man delar den här i två bitar så kommer ju barnen, eleverna kommer ju tro att vi har en röd och en vit bit, det vill säga en nord- och en sydpol. Så där gör man ju ett gravt pedagogiskt fadäs. Alltså. För så är det ju inte. Om vi delar upp den här permanentmagneten i två delar, då får vi ju två nya permanentmagneter med var och en med nord- och sydpol. Och det ser vi direkt ifrån den här modellekvivalensen då med spolen. Sen fortsätter vi den där halveringen tills vi kommer till den minsta delen av permanentmagneten. Och då har vi kommit ner till en strömslinga, en och endast en strömslinga. Och då har vi fortfarande nord- och sydpol. Strömslingan då associeras ju med magnetfältslinjer då som är slutna, går utifrån nord och in i syd. Så att vi kommer aldrig undan det där utan med nord- och sydpol. Vi kan aldrig isolera nord- och sydpol. Anledningen till att man kommer fram till den tanken då att det finns isolerade nordpoler och sydpoler är just på grund av att man använder det här begreppet, terminologi nord och syd, vilket ju är helt ovetenskapligt egentligen. Utan den terminologi vi ska använda är ju ström och strömslingans riktning. Då kommer vi till begreppet dipolmoment då, som beskriver magnetism. Så nu ska vi definiera det och dipolmomentet och vi gör det på då allra enklaste sättet. Vi tar bara strömmen i slingan gånger arean av slingan. Och det är den area som begränsas av slingan här. Flytta upp den där. Och sen så har vi vektorbeteckningen är då arean. Det är alltså normalvektorn till arean. Den bär då på riktningsinformation. Så då har vi all information vi behöver då för en enkel strömslinga. Det är styrkan på magnetismen via strömmen och det är riktningen då via arean. Och sen om vi har flera varv då som i en spole,
Då tar vi bara multiplicera med antalet varv så får vi totala dipolmomentet. Och om vi nu ska vi använda det här begreppet magnetisk dipol som vi har definierat det då för att ta fram vridmomentet på en slinga i ett magnetfält. Och det blir då principen för de här elektriska motorerna. På den här bilden så är det en DC-motor. Och då betyder det att vi har den här typen av, vi har alltså likspänning som vi driver motorn med och så har vi den här typen av kontakt. Vilket gör då att strömriktningen kommer att kastas om i slingan 2 gånger per varv. Så i den här konfigurationen nu, så att vi har, det här illustrerar externt magnetfält, N och S då. Nord och syd betyder det. Så magnetfältet går då från nord till syd här. Så vi har en slinga, strömförande slinga i ett externt magnetiskt magnetfält. Och då vet ni sedan tidigare kraften på en rak ledare, den var ju ström. Och så längden på ledaren kryss magnetfältet. Så det är L kryss B som ger riktningen. Och L, längden på den raka ledaren, den är riktad i strömriktningen. Nu ser vi inte strömriktningen här. Men vi får då en kraft som är vinkelrätt mot både magnetfält och strömriktningen. Och vi får en kraft på andra benet som är motriktad. På de här benen ligger ju parallellt med magnetfältet, det benet och det här benet. Så att vi struntar i kontakten och tänker oss att det är en isolerad slinga med ett homogent ben här på den här sidan också. Så att de här två delarna då som kommer ifrån inkopplingen, de ligger utanför magnetfältet då, så att de får det blir ingen kraft då på grund av det. Och de här delarna, den och den delen där, de ligger parallellt med magnetfältet så att då, nu ska vi se, nu ska vi se, alltså, nu säger jag fel. Kraften från de här, på de här benen, de kommer att riktas antingen ut eller in. Så de kommer att bidra till en deformation av slingan, men inte till vridmomentet. Så ska man uttrycka det. Så att det är bara kraften på de här två benen som bidrar till vridmomentet. Och då vet ni att vridmoment, det är ju total kraft för målet gånger, eller kryss ska vi säga, sträckan. Och sträckan är då sträckan mellan kraftens verkanspunkt och vridningsaxeln. Och det är bara den sträcka då som är vinkelrät mot kraften som räknas till vridmoment. Och man diskuterar det där lite i gymnasiet. Jag tror inte ni har gått någon kurs på era program nu som diskuterar vridmoment, om det inte ingick i er algebrakurs för matematik. Borde ha gjort det, men det är ju så att man inte kopplar riktigt matematik till fysik då. Det är ju en brist naturligtvis. Men kanske ni kommer ihåg det här ändå, att ni känner igen det här. Så om vi tittar på slingan här, och tittar alltså från det här hållet. Och då ser vi ju en längd W, alltså vi har längden W där och längden L här. Och då ser vi de röda krafterna här. Det är samma krafter som jag har satt ut på den där slingan här. Och då får vi en kraftverkan som bidrar till vridmomentet som är 2F. Vi har ju två krafter då. Och så sträckan till vridningsaxeln, det är ju den här sträckan här. Och den blir då W halva cosinus alfa. Så lever arm på engelska, det är hävarm på svenska. Så det är W halva cosinus alfa. Normalt sett jobbar man med den här vinkeln täta. För det är vinkeln mellan ytnormalen här och externa magnetfältet B. Det är det som kommer från de här, N och S här. Den vinkeln är täta. Och då är ju det, blir ju då cosinus alfa, det konverteras till sinus täta.
Så hävarmen är W halva sinus täta. Och då blir vridmomentet 2F gånger hävarmen. Och det är beloppet av vridmomentet. Det ska vi skriva ner nu. Vi tar med oss de här två bilderna till nästa bild. Och de har ni här. Det är samma som tidigare. Så vi går vidare här. Och då blir alltså, måste jag ta bort den här, sätta den där. Och då blir alltså vridmomentets belopp, så vridmoment har vi beteckningen tau. Då tar vi kraften. BIL brukar vi säga på svenska eftersom det formar bil. Bil. Och så kommer den in här också, så det blir två gånger bil. Och så gånger W halva sinus theta. Så får vi det här beloppet då för vridmomentet. Då ser vi att L gånger W. Då har vi längden W här och längden L på den. Det är ju arean på strömslingan. Och då får vi alltså ström gånger area. Och det var ju magnetiskt dipolmoment som vi betecknade my. Så istället för ILW så sätter vi my där. Nu har jag ändrat ordningen då. My hamnar före. B har vi kvar här och så sinus theta. Så beloppet kan vi då skriva my B sinus theta. Det är magnetiskt dipolmoment gånger externa magnetfältet B. Gånger sinus theta som var vinkeln mellan ytnormal och externa magnetfältet. Då har vi beloppet av vridmomentet, men vi vet att vridmomentet är en vektor. Så det här ska vi göra om till vektor och då måste det vara kryssprodukt. För att beloppet av en kryssprodukt, då ska vi multiplicera med sinus för theta, där theta är vinkeln mellan de två vektorerna. Så då får vi till slut uttrycket för magnetiskt vridmoment för en slinga med magnetiskt dipolmoment my som befinner sig i ett externt magnetfält B. Och då om ni kommer ihåg, nu skriver jag inte ner det här därför att då blandar ni ihop det. Men ni kanske kommer ihåg elektriskt vridmoment på en elektrisk dipol i ett externt elektriskt fält. Det elektriska vridmomentet, det var ju P kryss E, ser vi då. Där P är elektriskt dipolmoment och E är externa elektriska fältet. Så det är samma form på de två formlerna. Fastän det är olika fenomen. Så att vi ser den här parallellen igen mellan elektrisk och magnetisk teori. Som vi då illustrerade tidigare här då, när vi kollar på fälten från elektrisk dipol och magnetiskt fält från magnetisk dipol. Så uppvisar de då samma typ av mönster. Och sen ska vi då även nämna AC-motorn då, eftersom vi hade DC-motorn som exempel nu. Så vet ni att AC-motorn, den matar vi med växelström. Och då behöver vi inte växla strömmen med hjälp av kontakter, utan då har vi samma kontakt hela tiden då på de två ingångarna. Då kommer växelströmmen då att alternera i den takt som behövs då för att skapa rotationen. En upprätthållen rotation, det är ju det vi är ute efter, en upprätthållen rotation i en motor. Och då kommer ju då farten på den här slingan, den kommer ju då att ges av frekvensen. Frekvensen på växelströmmen. Så man varierar då farten på motorn med hjälp av växelströmmens frekvens. Men sen om man vill ha en högre effekt då, om man vill upprätthålla farten till exempel om man kommer till en uppförsbacke, då ökar man på strömstyrkan.
Det reglerar effekten. Sen kan man ju då bara i förbifarten här då nämna kopplingen då till biologi. Va? För att den här teorin då är magnetismen dyker ju upp då i biologiska sammanhang också. Det ingår inte i den här kursen, men det kan ju vara intressant då. Men vi har ju djur som migrerar och man har ju konstaterat att ett viktigt hjälpmedel för de här djuren är jordmagnetismen, då, precis som för människan. Och människan använder ju kompassnålar och det gör djur också. De här djuren har kompassnålar inbyggda i sin fysiologi. Det är evolutionen då som har gjort det här. Och det är så kallade magnetitstenar. Det är sådana här små permanent magneter som finns naturligt i naturen då. Och det är ungefär som små järnfelsspån. Det var det man använde. De gamla antikens greker då undersökte magnetism. Då använde man ju magnetit. Man upptäckte magnetiska egenskaper då i de här magnetit. Och de magnetitspånen orienterar sig med jordmagnetiska fältet och så skickas det en signal. Eller så är det kopplat då till nervtrådar då som skickar en signal till hjärnan då om vilken orientering då som djuret har då i jordmagnetiska fältet. Då. Så att, man har konstaterat att djuren kan inte skilja på absolut då, om det är nord eller syd. De kan bara veta att de befinner sig på en nord-sydlinje ungefär. Vilket då betyder att den här skiftningen av polriktning då, som vi diskuterade tidigare om jordmagnetismen, att det påverkar inte den här typen av djur. Men om man skulle hitta ett djur som är känslig för nord-sydriktning, då skulle man ju då kunna få ett mått på evolutionen, för då vet man ju att den egenskapen har då utvecklats under en tidsperiod då, som motsvaras då av en polväxling. Och det vill säga ungefär knappt 1 miljon år. Så då skulle man kunna få ett tidsmått på evolutionen, vilket man inte har något exempel på än så länge. Så det är min egen lilla privata forskningsundersökningar kan man säga. Men som sagt, det här kan ni bortse ifrån om ni inte är särskilt intresserade av det här. Utan vi sammanfattar nu. Vi konstaterade att en strömslinga är den minsta magnetiska dipolen. Allt material då är uppbyggt av magnetiska dipoler, men det är mer korrekt att säga att alla magnetiska material är uppbyggda av strömslingor. Ett magnetiskt material består då av atomära strömslingor då, så att källan till strömmen i ett magnetiskt material är på atomär nivå och det är elektron, orbitaler och elektronspin som skapar de här magnetiska egenskaperna. Sen definierar vi magnetiskt dipolmoment. Och sen definierar vi då magnetiskt vridmoment då på en magnetisk dipol i ett externt magnetiskt fält, B. Så att det är det vi skulle göra idag. Och sen skulle jag väl också nämna de här uppgifterna som ni kan göra nu. Från kursboken. Så 12.5 är ju då en direkt tillämpning av precis det vi har gjort, magnetisk dipol i ett magnetfält. Och även 12.6 är magnetisk dipol i ett magnetfält. Men sen har vi uppgifter 12.7 och 12.8 och det är magnetiskt fält från raka ledare då, som vi då räknar på. Det här ska vi också titta på tillsammans. Men tack för den här gången.